Ja, velkommen til strømmingsene av Disnon i midtelen UIF og KOI. Vi da finner dagsens li. Domar Selaner, vi börjar vi utelinjen. Her er Christian Johansen og i malen. Utlagare Isak Simonsen, Jonas Flint Rasmussen, Sørmunde Kalsø, Suni Olsen, Jonas Bjærstaløy, Paul Kletskar, Jalgrim Eltor, Majova Ali, Heien Klakstøyn og Semir Hadzibulic. Og bunchen om tja KOI sitter David Langgaard, Tor Justesen, Meinar Johansen, som malverg i Øsne, Nils Paule Danielsen og Olaur Niklasen. Michael Thomasen er venner tja KOI. Så får vi til Heimalie UIF. Og her börjar vi til malvergen Elias Rasmussen og utløykere Alex José dos Santos, John Daniel Gudjonsson, Karl Løtjen, Kristoffer Jakobsen, Ari og Ellingsgaard, Daniel Pauli Højgaard, Clayton Soares, Inge Sørensen, Andy Olsen og Adeshina Laval. Av bunchen tja UIF sitter Daniel Alechne, Johan Petersen, Margaret Hoftegård, Hans Eliassen og Tauche Treara, som er malverge, og venner tja UIF er Jakob Mikkelsen og Simon Eliassen. Så er distrin byrjaver her i Fuglafire, og hessen distrin hever altså en averskan av kan få tøytning i FM-struinen. Her KOI vi urslit jo det, og hjelp av Arjun kan bli fargemarstare, men det krever altså som sagt at AP Øysene teker sti fra Witchinge, vi tøytes noen som blir spalter av Arjun. Så KOI vi valgte noen her, og det har vunnet noen. Spennende 4, Jalgrim Eltor til Paul. Suni Olsen smekka til, og så malsparsk til UIF. Ja, Kajar når vi balt noen her, Semir. Da så ina hever Flint. Spell fram etter, Paul Kletskar. Så plötsligt Jalgrim Eltor. Släpper sig ordentligt till. Clayton för UIF och borster. Laval vid balt noen. Da så ina til Arja Ellingsgaard. Så kan det bli farligt her til fullføringen. Jeg vil være vers 4 her. Nei, Christian Johansen vil balt noen her. Så er vi ordentlig klar her. Christian Johansen, malverg i KOI. Jonas Flint vi balt noen. Spalle Sørmon. Nei, Semir. Og kan det bli vanda mye. Elias Rasmussen, vi har en flottere Bjergjeng. Väger 4 mot Jons Bjärstaløy her fra KOI, og så er Hotnarsparsk til KOI. Første Hotnarsparsk ut noen i det. Hotnarsparsk er høyt og vel en 4, så det takk for kommer vi høtte noen her. Jalgrim Eltor. Punt innlegg, høyre skala borster, og så låta ordentlig vekk.
Jalgrøm på Pixel og Isak. Så en 4, men her vil Øysene Rota Borster, Antti Olsen alltid det. Jalgrøm Elter for KI. Innlegget her Berge Pottel og Hegen Klakstein. Det er Ari som vinner han for UF. Inkast til KI. Sørmund Kalsø til Røyer at taka etter her innkastet. Lengt inkast og Jovid. Her Jans Bjerstadøy at släppa fram med. Så det är stått KI som ligger nere mot UF-malen under lötene. UF-erne rotar borster, men det kommer ikke ordentlig långre enn til mina, så läppa KI-erne åter. Så for det så känner jag om UF klarar att bygga upp, spela Antti ut i syne, men här kommer Isak och mittlen till KI, efter till Jalgrøm, en fix detalj här. Sonny Olsen. Inkast över KI Smøyer, Sørmund Kalsø, kjøtt til Paul Kletskar. Vi er også i Elter her, bare Karl Løtjen og en UF-farget træd etter honom. Sonny Olsen har funnet skålstøver til honom, men vel om han fyrer malen og malt barsk til UF. Elias Rasmussen og UF-malen i det er sjølver Götemever, gammal Witchinger, som nu altså spelar för UF, så han är alltså i tystøvn i det at han kan komma och spela en løyklot i mån till om Witchinger vil färja mästare, men det är väl sjån till urslit av Arjun först och främst, här spelar AP och Witchinger. Så kommer UF-aren fram ett vöttlån, Adesina Laval, ja, släpper vinnerbölten här från Jonas Flint. Skulle ett inlägg komma från R. Ellingsgård till Jimmy Clayton. Klara. Og efter i midvegene, John Daniel Gudjansson. Det så inne til Daniel Paula. Så det KI-eren som først er Jans Bjerstadøy. Paul Kletskar. Jag tackar lukka brotten. Ja, så en feil-avlevering her. Og det er ikke UF-mål kan hinveien. Antti Olsen. Sätter färgen upp här i högre suje. Han hever Majova Alli i vrausar här. Och Alli kommer fint vägespel här från Majova Alli. Och jag får nu varvåta bulten, John Daniel. Nummer 22 Inge Sørensen, så hinner man Karl Løtjen. Sender han i rundt til Antti Olsen. En fralukt sujeskift här. Men Christian Johansen kommer väl ut ur KI-malen. Ja, nu börjar UF-aren Øysene at brodera seg fram etter vøtlen her. Annars er det jo et KI-trust som har mest første løtene her for å holde ikke, men nu börjar UF-aren Øysene at byta fra seg. Mest av nekken feilene her i början. R. Ellingsgård og Sonny Olsen, dette om bøyene hver nå rundt, og man ikke vil komme. KI vi bulten, Jonas Flint, og til høyre suje her. Sender Paul Kletskar av sted, her er ikke vi honom, så er det ikke Sørensen for Witching, og så Elias Malvergen som varspar bulten lengt ned av KI-hålene. Paul Kletskar røyner sender om til Jalgrøm, men her ikke noe neft til honom. Paul kan råda borste for UF, og nå er det så KI etter, Majova Alli. Og Isak Simonsen og Semir er ikke nek fer av spillen her, så her første løtene. Det
Linus skulle kanske lukka spela sig helt höjt. En sending som inte ordentligt ettnas Lialgrim Eltor nära så kände jag han klarar akkurat att få bollen vissar ut till Isak. Och så ett inlägg halt in mot UF Malnon. Vi stod där borta i första ätlöve och så det tack för vinner han den bollen här för Tamar allt av honom. Clayton rutar borta för UF Laval. Då synar till Antti här ösne Majova. Alle som heldur harst för Antti Olsen och så frispark till UF. Frispark till UF här i högre söje på ett under Asgara plus någon. En touchmeter in i AK i halvne. Skulle finna om det ska vara Clayton som ska ta efter frisparket att ta värda. En sändning fram till Adesina Laval. Karl Löchen är över en handväg av bollen så att det är några frispark till KI. Frispark till KI. Majova Ali färnast av bollen efter Christian Johansson Malvägen tog frisparket. Det som jag sagt några färger när inte snack färra spel någon här i början. Lin skulle gå fulla kvarstanna av alltid men det är ganska KI som har haft testat att trösta mot UF Malmö men ännu vet inte värre så är helt ute i 100% målmöjlighet. Det var det helt inte hästen omfärd nu är det målspark till UF. Så kommer målspark från Elias. Väl igen AK i hållna. Clayton Suarez. Här kan han blåa vanda Mitchell. Spelar ut till Antti Olsen i högre söje. Kjembalsen in i bröstena. Majova Ali. Och så är det 8-0 till UF! Det är Adesina Laval som vill strassätta för att Amali här. Ett välspalt all upp i köken högre söje. Och så ända balsen 18 för Christian Johansson och i K i Malnon. Och så är det 8-0 till UF i Fugla 4. Adesina Laval, Øystein Mavren som gjorde hat-trick senast i Heseberg-Line möttes ta i UF. Ja, snart sagt halva i KI av Klaksvik och nu börjar han efter här i Fugla 4. 8-0 till UF. Vi har spalt igen när 20 minuter här i Fugla 4 flödegere, men det är kanske inte alltid tror vi kvärdlig har haft här flera målmöjligheter. KI har kanske haft mer spel och vi är nära UF Malmö, men det är ju Malmö som täljer och så måste jag checka detta för att göra vi KI. Men ett välspalt UF Mal. Man ska inte heller iva samt varje spel. Isak Simonsen räknar släppa till Hodna Flatje här, men det enda vi en inkast till UF. Inkast till UF helt efter i Eknar i halva och i högre söje till fullföringkon. Som högt ner så det gäller nej. Isak Simonsen för Fätra som bollen här. Kristoffer Jakobsen och Øystein Ruda Borste för fullföringar. Så det Karl Löchen, Lichbaren och i högre söje släpper städ, släpper fram vi Isak. Släpper Øystein fram vi som Olsen. Han räcker på beina kaos mot Malmö och Karl Löchen släpper till backlinjerna så det tar flatt inläggen 4. Jonas Flint för Ruda Borste för KI. Det är ett skilvande KI vid Sucha av vattnet på nu. Karl Löchen simpelthen tog turen atlan vägen fram efter högre söje och här var ungen KI som klarar att stäcka honom för en Jonas Flint leip in 4 helt efter vi KI Malmö. Det är ju så en fullföring och möjlighet för att arbeta all uppe. Inkast till UF. Närande späklinjerna. Får inte ordentligt rota borster KI-ärner. Så inkast till KI. Det var knappt UF som hever Ivervana löte här. Och att han tar finko etter her malet til 8-0. Så han jo 8-0 til UF. Adesina Laval lei fullfringar 8 for en lilla löte så gjerne.
Och det är så det som Kai rönnar fälta sig mot point nu. Inkast till Klaxskingar. Paul Kletskar luncher. Och så nu Olsen fram till Jans Bjärsali. Här kommer John Daniel Gudjansson ut och stöter bort för fullfringar. Sonny Olsen. Spelar ut till Sörmont Kalsö. Högra backen Chakai efter till Jonas Flint i midvägen. Majova Ali till Semir. Och så Isak. Semir tar turen i mitten där Paula och Karl Lötjen och släpper så. Ja, han får ett hotnasparsk på sjura så stöven här. Hotnasparsk till KI. Det är Sonny Olsen, bollsnittlingren i Everton Ötlund som får ut att täcka det här hotnasparsket. Och Jeff har tidigt allt folk att välja. Här kommer det väl en 4. Klättan så Arges luncher men Bälsen för skjuta av hinner men så det tar kvar men hotna flatchen för det var och där backlinjen så är så att det var ett nytt hotnasparsk till KI. Och högre så är här det Jans Bjärsali som tar hotnasparsken. Som är väl Paul Kletskar men Bälsen för längt för så innan inte när namnet mal någon så tar vi mansparsk till UF. Mansparsk till UF. Stavan alltså 8-0 till UF här i Flötjerry och i Foklafyra. Adeshina Laval lägger fullföringar av 8 för när löt så gärna. Så jag tar över K i rankt att fota sig och finns lögligt i var åter. Hesa senaste lötna har lagt ett avstrust motvis UF Malmö men tar helt stora Malmö kan det tar inte ordentligt kommer än. Ja, det var fruspark till UF. Ja, Karl lägger ett funt trus då i Isak här, men tar vi Kajarner, Paul Kletskar. Det blir John Daniel. Ja, så sänder inte för Johannes Rickardice och Elias kan komma ut ur UF Malmö och täcka sig det väl av här som bollen någon. Sen han kött i spel efter Ari Ellingsgård. Clayton. John Daniel ut till Daniel Paula. Høyre ikke nekv til å skåre fjelt når det til nægge vel flere klaksuskinkar kommer at hitja om så Leslie skal møte om nekv for i fjepparer kommer at hitja seg snittest noen. Men jeg vil fria litt av Askarplassen og løtene til kanskje ikke løye, stående 8-0 til UF. Nå er det Kai som røyner. Sender der Paul Kletskar sted, Elias som røysene vel ut ur UF Malen, så her kommer ikke ordentlig at han står vantene av ferien her til honom. Elias Rasmussen, alltså en unge gøtemauer som stender og veier UF Male. Det har spalt en finnande stier til. Antti Olsen. Sentran. Halt över rum till Santos. Släpper Baltru nästan fram vid, men här färra Kajarner och Lugavalla Stävion och Sörmont. Semir efter till Jonas.
Så kommer Romer här. Jag räknar vi att det är Mala Archon. Det är något mal i dessnån av Archon som har finns lov i KI-fjälterna här i Fuglafyrre. 8-8 Archon har ju nu till 8-8 Archon. AP har jauna emot Burchinche och det har alltså finns lov i KI-fjälterna här. Det är så att KI är 18-4 här. Det är 8-0 till UF. Men ta ett jaunlöker Archon så kan KI vid sikri här ösne komma till FM-fäste, men det är ju ursliten skulle ordla lära sig så det är inte outjust än och i lötning är det ju UF som är ramarna här i Fuglafyrre så att det är inte större tutning än det men så det är stor glädje här av KI-fjältni att AP har jauna Archon. Det var bara det som skulle till för att få Louis i KI-fjältna. Det är just för att Europa är inte mer här. KI rönner pitcha upp och Isak Simonsen. Han till Janus Bjärstalöj. Jalkrum Elter. Inne mot mål men här är en Poltletskar släpper till skott. Där är John Daniel som kommer ut och körer bollen ut till Hotnarsparsk till KI. Ja, och fullföringar och Nöjsnäs Sverige efter att skåra fronten. Hotnarsparsk till KI. Sonny Olsen för ut att ta det här Hotnarsparsk i vänster sida för KI. Men helt normal någon Elias boxar borstning och att skinna Laval launcher men det är bara KI är här och Isak Simonsen innanför mot Malnon är här som helt snackar störvis vant i affär Elias Rasmussen och UF Malnon häver bollen. Sonny Olsen vid bollen. Jalkrum Elter släpper till bollen över av Elias Rasmussen. Hur röjsen när UF-lägare i Brausar. Så har vi skott mot bollen men här för framvid Sörmon Kaltzer lägger inte mål bollen för ut till Malsparsk. Annars en fin målmöjlighet först till Jalkrum Elter och i vänster sida som så i stället för skott av allt jag sänt i rum. Här kom Sörmon Kaltzer men väl vid syna av Malnon. Annars annat har man större målmöjlighet som här var vi emot UF Malnon. Stån alltså framvis 8-0 här i Fuglafyrre. UF är 8 och det var Adesina Laval som lägger fullföringar 8 för när löte sujane. KI lägger ett ölet trusta akkurat nu får att så frusparsk in vägen. UF frusparsk och till högre suje. Antti Olsen, han är långt på den fälten nära färna i det. Här finns ju några frusparsk känt till sujne här första löten av dessnom. Och jag får på bollen Karl Löchen. Och till Antti Olsen. Alltså får det trust bollen ut så det blir inkast till KI. Nej till UF orsaka. Inkast till UF. Karl Löchen bollen Antti Olsen. Inte en ordentlig adress av hans sändingen här så tar vi inkast till KI. Sonny Olsen hållt efter till Christian Johansson i KI Malnon. Det är så spärkligen igen efter här. Här är en klackstön. Tjaka men Balsen vill länkar. Han får ut och tar vi Malsparsk till UF.
Valsparser fra UF, lengt ned av K i halvna, her som Isak Simonsen igjen. Inkast til K i Hjelker Melter. Vi er ikke helt skjøta innkastet som han annars kan skal atleie, og så vil Isak også begynne med fra langt ratter at ta det. Ja, frusparsk til K.O. Her vil da Clayton Suarez. Han er jo lengt på inn, og det kommer han lengt opp her. Semir Hadzibulic tek seg til anlite. Etter at han ganske være fikk fotene, Clayton Suarez opp i anlite. Hvordan helt ekvislitt har vært her, tog ikke ordentlig med om han er langt klar etter, så det var ganske helt så gale. Men det er frusparsk til K.O. Sonny Olsen. Kommer som en nok så lågt innlegg, og det er 90 rannsjø til at her fyrir Uja finner veien. Ari Ellingsgaard ved Baltnon. Fer han ikke helt frem til Adesina Laval. Jonas Flint kommer i midtelen her. Får ikke være spill fra Jonas. Kommer vel atter her at dekka 4. Og så er det Kai som atter kan bygge opp. Majova Ali til Semir. Og det så inn til Isak. Så det er Jonas og Laval i Vraukornøren, spiller alt etter til Christian Johansen i Kai Malnon. Majova Ali. Sørmont etter til Christian. Inkast til UF. Tanja Paule Høygard. Vi ballt noen i høyre søye. Kristoffer. Får ikke sendt ballen til Clayton i stedet ved K.O. Men her kommer John Daniel vel ut fra UF-bergene og får sendt ballen ut til et nytt innkast. Hesa for K.O. Smager, Isak Simonsen. UF er ruta bort først i atle ved Inge Sørensen, men så er det etter K.O. Sørmont Kalse fram til Hein Klaksøen. Slipper ikke fram vi samt oss. Stående altså framveis 8-0 til UF her i Fokla 4. Adesina Laval har skått i ensamatlet Mali og i dyst noen her til. Nå sender der Laval av sted. Majova Ali i Øysene. För vi första bollen och förstod han efter till Christian Johansen i Kai Malnon. Sonny Olsen sending fram efter till Hegen. Cambridge så långt det stämmer det UF Clayton. Ari en potl efter och pilka bollen av någon men stegen för UF han efter att stäva någon Karl och Isak i Vraukornøren. Isak vinner hans duellen men sänder bollen ut till inkast till UF. Nytt inkast. Hesa fären 20 meter fra backlinjen. I högra bordet, tror han fullt för Rinkon. Laval till Antti. Här är Tanja Paula visar så kommer ett flatt inlägg skruvar nog snäck kväsna Kajarna får ruta bort i första atlova John Daniel sände bollen in efter mot Kajarna. Här är Isak.
Balchen ferast högt upp i luften i lötne. Ordentligt som för Tamarald någon, Nordic Stoffer, att det där Paula och så det UF som också ska få Tamarald alltså stöven här att ju i varje person, inte Sörensen, att det till John Daniel. Så utåter till inkast en affär, tar vi teacher kött fram till Karlöchen. Släpper helt backlinjen när som bara alla i Vrasar men här för Balchen ut och tar vi något hotnaspark till UF. Hotnaspark till UF i högra bordet. Det är sånt Alex José dos Santos som får ut att ta det här hotnasparket. Kai träcker allt falskt så säger efter att välja emot just ner hotnasparken. Får ju ordentligt rota borster så är det till Karlöchen utfrån att smäcka till med de alla med bollen väl om man fyra. Malspark till Kai. Balsen i spel efter Christian Johansson. Länka sändning så det tar Pottlet till Clayton som färhandar bollen. Clayton sänder ner till Kai Holna. Ante sänder Karlöchen någonstans så det testar man för i Majova. Christian Johansson kommer rösna väl ut ur malen någon här till Kai. Ja, så sannast lötna är det alltså UF som är vid trust med Kai i malen. Kai har vi inte ordentligt haft ett så är ordentligt etablera all spel nu sannast lötna. Nu får det så ett fruspark. Det är alltså jag ägnar i halvväg här. Semir till Sörmund. Ankrot. Jalgrym. Så kommer en huvudbälter. Halt inne med Kai Malmon. Elias Färs ordentligt rota borster. Men istället är det Antti som sparskar han väck för igen. Tackar då emot efter Kajarne Semir Jalgrym ut och syna till Sörmund. Och att så ett inlägg halt inne med Malmon. Paul Kletskar släpper shortla till så är bara nu flisar luft här. Nej, så Elias Rasmussen kvickar som kvätter ner och färre lofta sån här bollen. Ja, så först färgen går alla till att Kai ordla på det fras här nu. Isak Simonsen. Sune. Semir. Leker fram efter vänster så i här Chakoi. Så det han Isak Vissar Ivla Per till Hansara. Så ett inlägg en 4 här i flyger om boje. Så tack för färran. Paul Kletsk. Nej, Jalgrym efter att hålla onten i här. Det är bättre än vad som är vi affär med men han stod där och tar alltså point och pom. Och som tog en stäcka i en liten löte med han som Balchen Ferra i mot Malmö men ända så vi är fär ut till Malspark och Stein 4. Så han framvis 8-0 till UF i mot KI. Adesina Laval har skott i ensam alla mål i utdisten här till. Att ha varit flöjta näck för det. Alltså fruspark har varit inte kört. Då är Paula Cha, UF, Clayton. Ja, Hegen och Isak och Semir som spelar sina mittlen och får rota borster för K i här. Hegen klaxarna stäver bollen. Här Isak Vissar spelar han. Så framåt mot zona men här tar Clayton så är ständigt för han är av högsta mannen och i F-dalten så är det så ska han loppas högt ska han få här. Så där Karlöchen släpper han helt till backlinjerna. Och Christian Johansson vi har finar Bjärching här ut till Hotnaspark och Stein 4. Han släpper några last här Karlöchen helt efter till skottstöve. Och ett Hotnaspark till UF efter och i högra sida till Clayton Alex dos Santos som tar till. Kajar nu tjecka efter nu allt fallt efter att välja 4. Så för Hotnaspark ska komma här det kommer flatt ut från Karlöchen.
Och så hade Kristoffer smäckat till mellan vinner och fotgen där men här för en foto till Jonas man där. Då tar han ut efter. Inte in här bara Christian Johansson att ta emot i här som bollen. Och Isak fram till Sona Olsen. Halt att vi backlinjerna här är det också dömt ett frispark. Och mycket ett kors så en att för en månlig avvägning till Tanja Paula. Och frispark till KI när lukten hotna sparka det är halt att vi kanske 5-20 meter från backlinjerna. Halt ut i vänstra bordet. Frispark til KI, Sonny Olsen. Elias Rasmussen ankar trobelagar av häsen skotten. Och Jeff Malbergen ur Göten som har stegen finnandes till. Vars och Jeff Malet tryckt. Jan Spjärstaloj ut till Paul Kletskar för akkurat bollen vissar. Samtals kommer oss nya för varsågod men så kommer Atran Kajager till. Och han blir bruksnar för brottspark. Brottspark till KI och Alex och Zeta Santos ett guldkort. För de här tacklingarna här. Och kanske ösne för jag brukar sig inte ett följande. Och Alex är överhuvudnökter vid domen här men det är just inte ordentligt när vi tar. Brottspark till KI. Så har vi KI alltså den här gilta möjligheten att jauna. Och IF är alltså 8-8-0 mot KI här och nu så brottspark till KI. Så utleverar Paul Kletskar som är klar att täcka brottsparken. KF Fjäppar nu här kring Vattland till stanta och sitta som analon i salötna här. Det är en avgörande stöva som KF kommer in nu kunde jauna här. Paul Kletskar, Iverau Elias Rasmussen och UF Malnon. Skal KF jauna nu emot UF och halda liv i FM-vånene. Stående Archon är mer vidande 8-8 mellan AP och Witching och hvis det är urslit helt så här. 2-8 år nu. Och han sätter han i nätet. Paul Kletskar sätter han i nätet och så är det alltså 8-8 här i Foglafire. 8-8 i Foglafire. Paul Kletskar har jauna för KI. Så är det var Paul Kletskar som spelar för KI. Till att få fyra mellan UF och KI. Paul Kletskar akkurat jauna och på brottspark för KI och så lägger jag rösten för som att alla över här efter målet. Jan Spjärstaloj smäcka till ur 30 meter men här är en stroblagar till Elias Rasmussen och UF Malnon att ta sig av häsen skotten. Vars på bollen längt ner KI halvna. Jonas rotar Borsrud först i Atlöve. Så Jan Spjärstaloj. Bollen för ut till inkast till UF.
Laval om att släppa laser här, men Jonas Flint som också har ofta han attaste vägeskansen cha KI som Lucas som ruttar ta i hinner passerar. Han gör det en affär här. Och så spelar ni den så som mycket från Sona Olsen här, så nu kan Oja få stegen röna sig. Laval släpper halt tillbaka här, så han har Jonas i rausar. Antti Olsen att högt en läggen 4. Ari Ellensgaard släpper han till skott. Nej, det gör han inte. Jalkrum Elter och då borster 4 KI. Är näck för UFR om Boje här, Clayton. Då får Charlotte Hamar alda bollen i stegen vid så det hämtar vi KI. Då var han säger att här är fruspark till KI. Semir Hatzibulic för att fruspark näga att jag äknar i halva. Sen till högre för Miringen. Kajarne spelar så innan mittlen att ju varje person här så sända där Potlas där. Isak till Potl, efter till Isak. Efter till nej, och så får han ut efter till inkast, men nej, där man ser att här ska vara fruspark till KI i stegen. Karl Löchen som fettler Isak här. Och stegen för att göra dem inkast så blir det ett fruspark till KI. Fruspark till KI, Sonny Olsen till Röjar. Ganska skjalt ur skålstöv, Tjanon tar kanske ett inlägg. Att ett flatt inlägg, det färger så längt in, när Montes lumpa UF-vägarna, men Elias Rasmussen klarar vi reflexon här och fick lofta. Isak Simonsen efter vi en inkastet. Det har vi rättligen nekv inkast och Øysen fruspark, nekv stetcher og i spelen her i 4 halvløyke. Og det stod mellom UF og KI. Stående er 8-8. Adesina Laval lei UF 8. Og for løtsøyene var det som Paul Kletskar som omsett i uppbrottspark til mal. Og Jauna i 4 KI. Nå er det fruspark. Rättligen nekv fruspark som vi har fram til ut i Asøyene her under Asgårdplassen. Här är Isak Simonsen och Henk Klackstein Chakoi och så Antti Olsen och Dan Paule cha UF. Inkast till KI, tar vi den till KI, Berlin i hälsa i andra bollen här, men det var KI som första avgör någon. Ari sender Karl Løchen av sted i høyre båret. Og Isak Simonsen her til KI. For å ta bortstyren 4 faktisk til Daniel Paula. Står han alltså 8-8 till i Foklafyren, mellan UF och KI. Ari Ellensgaard smäckar till, men bollen för väl om man för.
KI renner bygge opp her, Jonas Flint til Semir. Atter til Majova Ali. Det nekvar av oss nere leis og bulten någon som ikke ordentlig har räka akkurat her som de skulle, og vi skifter bulten ofta fötter, alltså så är det UF, så är det KI, så är det UF, så är det KI. Ikke ordentlig neka linon som så klarar halda lunch på han. Nu är det så UF som røyner seg. Samt også Ari Ellensgaard, etter til Inga. Og Clayton kom helt etter røysene. Christian Johansson och trupplockar av här som inläggs någon. Så jag vet att det är inte fair att spela någon här i någon. Christian Johansson släpper lunch att bara lite och reka spekliga fram i bollen. Så kommer sändningen. Som första ett UFA så det Isak Chakai. Semir. Røyner seg det sin Jafera. Ikke ordentlig nekken. Og Isak. Så altså en missettende sending, men han kommer under UF-foter, så at det er et hotnadspark til KI. Og et hotnadspark som nesten kommer på sjur ånkon, en pura overferdelig støve til fullføringen som så enda vi en hotnadspark. Og da de kommer ur vinstra bordet og til Sunni Olsen som er avsendere, så kunne de alltid bli vant av Michael. Hotnadspark til KI. Kommer gåar i hatten för Jonas Flint första bollen men bollen för väl om man för och Anton Starvis vant i affär målspark till UF. Vi får kötta våra hålllägger i Fokla 4. Stående alltså 8-8 och det står mellan UF och KI. Först hade Kina Laval som blev fullföringar A8 och så för lödet så gärna var det Paul Kletskar som jauna i 4KI och det var ett brottspark som han sett i nätet. Inkast till UF. Tanja Paule. Efter till John Daniel i vägen. Och Inka Sørensen. Så jag vet att det är Lin spelar öliga så sokt mitten så knappt jag rönnar där så att färra och täver nu till UF. Anti ut till Karl vi är Ellensgaard. Kommer Jens Bjärsal och gör det som kommer helt efter och för vars 4 Chakao i ballen för ut och tar inkast till UF. Clayton Suarez. Finner Mai Adesina och Majova Ali är ösning här. Christian Johansson väl ut normalt. Och här brukslar domaren och säger att här är hålllägger i Fokla 4. Hållläggstövan i mitten UF och KI, alltså 8-8, 8 mål i pars. Först Adesina Laval som lägger fullföringar av 8, nog så tulliga ut i snön. Och så här för en 20 minuter så gärna var det Paul Kletskar som jauna i 4KI. Det var brottspark som han omsätter till mål, sätter han lågt i högre sida av målen. Och självt om Elias Rasmussen i UF-malen förrättan vi så var han och storter att bjärga 4. Och så har det spelat alltså 8-8 här i Fokla 4. Vi får hålla hållet och vi är klara att vi sätter hållet om en liten löte.
Ja, som kanskje flest kunne ut, så var UF stående i 1936. Det er det samme som at UF for 40 år i år. Og i to samband der, så har vi finnet Vidjan og Svørige. Det var så at UF einafri har vært ferdigmarsere, og det var i 1940. Og da hadde vi en svia som var venner til UF, og han har hatt Ronny Gesson Gunnarsson. Og han kommet til Førja av Vidja i samband med henne dagen i dag, som sørste FO-dageren, og også at Vorsla til UF her i kveld. Også i samband med Hofjersere dagen. Og ut av hvert nå stender Ronny Gesson Gunnarsson sammen med UF-formannen Leif André. Og vi sier hjertelig velkommen til Ronny, og hadde vi gjøre tømmer klapp.
Ja, så för att vara klart att färra under 17 halvlek här i Flöteger i Fokla 4. Stövan i halvleken i mitten UF och KI är 8-8. Att det Kina Laval lägger hemmalia av 8 tulja ut snön, men stort för i halvlek var det så Paul Kletskar som jauna i 4 KI. Det var ett brottspark som han omsätter till mål. Ankar bröjtingar farnar fram av linjen och bauen här i halvleken. Jo, och tanka KI så nu här är Tori Justesen, nummer 14 kommer in. Så ska det lugga för en dag hvor det är som är färdig ut. Paul Kletskar är här, Jalkrum Eltor är här. Sörmund och Kalse är här. Sune är här. Jans Bjärstad Lui. Han är nog kommit in för Semir Hadzibulic fighta till. Det är Semir Hadzibulic som är färdig ut till KI och Tor Justesen kom in i hans här sted. Så är vi färdig hållt vid 17 halvlek. Alltså 8-8 mellan UF och KI och som vi höra av Archon så är stövan 2-8 till Witching här. Och det är så att vinner Witchinger syntist av Archon så är det tar som våra förra mästare. Ända dessna Archon vid Jaunlöjtje och KI vinner syntist här så blir det jämnt i Stijon och så blir det Malmånen som kommer att avgöra allt och är det så att Witchinger tappar i Archon och KI vinner här, ja, men så är det KI som blir färgmarschare. Så allt är en vui åpe, men en lötning lyckas till att ta en Witchinger som är favoriter, tar är 8. Och här är alltså jämnt mellan KI och UF. UF rönner bitte upp här, det Santos, och det så innan till Karl. Atter till Santos. Kommer Sörmund och Kalse i mitten. Finner inte Paul Kletskar som man kan skattla i. John Daniel Gudjonsson i stein 4 tja UF. Där Paul över akkurat och storter efter som bollen här så var det inkast till KI. Så vi talar fram här vi släppte ju 4 som var neckmäster av alltså neckmon stäckon i spelen neck frusparsk och neck inkast. Det är så KI som börjar bygga upp på stegen. Tor Justesen som akkurat kom in av KI här i halvleken. Finner Sune Olsen. Jalkrum Eltor. Så är det UF i stein 4. Karl Lötjen. Ari Ellensgaard. Så hållkonstäck över men bäg Jalkrum och Johannes kommer att hänga sin dratt ur. I stein kan Ari föra stäv bollen. Men här kommer Ösny Isak Simonsen väl ut. Från KI-vägarna. Så släpper han fram hit ut 3 Isak Simonsen. Så det tar han ger. Finner Paul Kletskar. Paul Kletskar nog så läser in ju här men hever omkan ordentligt vissar och UF är nu får råda bort så här släppa då så vi skrätchen. Här kunde det bli helt vanta mycket tja KI. Så då är stein hinvägen. Antti släpper inte fram vid Isak Simonsen. Hegen Klackstein. Inne mot min till Sona. Till Tor. Så är det Jonas Flint. Här Santos kommer väl i mitten annars var Jalkrum Pura flyger ut ja. Och högre så som Jonas har snägt sig och så var det Santos som var i fältet. Här kom Neck Fjofra tacklingen här men
Så är ju till att domaren att lära att det var kort för så tacklingarna men ett frispark för det till UIF. Så då UIF här Ellen ska ränna för antydet jag så inne men tar inte tjå någon istället för det Kai som rodar borster. Platsen ända helt att sig här tjå Inga Sørensen och UIF är inne. Finna då Laval helt att man gör allier och som en skutche över Laval kvar jag för han fär bollen. Blues åt frispark till KI. Frispark till KI har spelat under 5 minuter här och 17,5 i flödet Jerry står han 8-8 mellan UIF och KI. Adesina Laval och Paul Kletskar har skott målen för Kvarskjutli. Santos ut till Arda Ellenskort, efter till Santos. Inne med minnet till Kristoffer. Så är det Kai som kan spela hinna vägen. Sonny Olsen till Jalkrum. Över Sörmont Vissar i högre söje. Vill sända ner rum till Paul utifrån till Sonny Olsen. Jag tror en skottstå till Sonny Olsen. Skottet det var inte harst men det var placera skavt fram vid målen och målspark till UIF. Målspark till UIF Elias Rasmussen och UIF målen vid målspark här. Ari till Alex. Tvärsrum. Nu finner jag Paula här. John Daniel. Jag kunde väl lukta någon fruspark här på Kletskar som blir fälter här av Alex dos Santos som ställer sig 4. Fruspark till KI. Majova Ali vid Baltnon. Laval Elteran som sänder där på Kletskar stan. Släpper sig ordentligt till Balten här i stan där Santos och Jalkrum Elter. Vad som förut. Där man ser att här är Hotnasparsk. Hotnasparsk till KI och i högre söje tar det Jonas Bjärstaløy som förut att äga den. Hotnasparsk till KI. UIF släpper sig av ballen här. Ari Ellenskort. Tvärsrum kvar här. Tanja Paula Höjgård. I ballen så spelar ut av Isache Simonsen och inkast till UIF.
Så var ett guldkort till Tør Justesen. Tjak HUI. Och alltså inkast till UF. Har spalt i halva 19 minutt til 17 halvøy i Fugla 4. Stående altså 8-8 mellom UF og KUI. Det var tid med at et innkast. Det er altså etter UF som øyer, og så kommer en utskifting til KUI-linjen. Her tar der Hegen Klakstøyen ut, og inn i hans sted kommer Nils Paule Danielsen. Hegen Klakstøyen, nummer 21, kommer ut, og inn for han, nummer 16, Nils Paule Danielsen av KUI-linjen. Så den første utskiftning, utfører nummer 21, Hegen Klakstøyen, og innfører nummer 16, Nils Paule Danielsen. Så Kajan Nils Paule som akkurat kom inn, slipper i aksjon på en av veien, misser bulten. Santos i stegen, Ellen Skård til UF. Från fram mot Laval, här är Ösne Majov Ali. Här som Laval är, här är Ali Ösne. Så jag ser det att jag tar en bana i det. Tar fylltjast alla ständer. KUI var både bulten. Så får vi plats här inne på Kläskar. Så har Battren sätter i nätet. Så har vi Battren sätter i nätet. 2-8 till KUI. Fejda klaverandes Paula Danielsen som sätter bulten i nätet här. Som akkurat är kommit in av Vättlen. Och så är det alltså 2-8. Så kör Charles Mitchell Thomasen KUI vänjer ner in i Vättlen. Och fäcknas om ett Amali här. Nils Paule Danielsen som han är ju smart kommen av Vättlen för KUI så släpper han att pricka bulten in och lägga KUI framom 2-8 mot UF. Här var spalt i 20 minuter här i 17 halvlek i Flötegärde. Står han alltså 2-8 till KUI nu mot UF. Så skulle Wolfringar alltså upp att uppassa om tar skulle ta stig från KUI där. KUI via någon sikre ger sucht till att vinna FM-höjde, men det välst ju urslitet av Archon. Här är Witchingor 8 och emot AP och helter han stöansar. Så är det alltså Witchingor som vill färja match. Tar kunde ju också avgöra det själva, det kunde KUI gärna inte. Men gammal nu i Röjna där. Nu är det efter KUI. Efter Nils Paule Danielsen! Efter Nils Paule Danielsen! Och så är Troja till KUI. Nu är Troja till KUI. Har gjort det barst här och på en lilla löte skottet där 2 mål. Så är Nils Paule Danielsen som kom in för en lilla löte så han har långt gjort stora mål av KUI. Någon skottet 2 mål. Hans affär efter ett välspalt showtall upp till KUI. Jonas Bjärstalöj sätter han i rum, lägger han i rum till Nils Paula och så skulle han bara sätta han i nätet. 3-8 till KUI. Vi har sen urslit någon om hända stövan alltså helt så här så ger KUI sjön det så ut. Och i FM strö någon men det är ju en dissen Archon som är avgörande för kvar gott ändar. Men nu alltså 3-8 till KUI emot UF. Höjra framvis att Askara fjölten här särliga KUI vid halsfjölten. Hon är inte det helt vittlat som Maroje till Sean de Facknauer om ta stövna som är här men man är ju ekvaliga så världen om urslitet av Archon. Det är nek färd om det.
spalt i 13 minutter her i 17 halvlek. Stående altså 3-8 til KI nu i møte UF. Nils Palle Danielsen skåtte 2 mål siden han kom inn for en lutteløtt siden. Gjør det bærs på en av veien, kan man si. Så er det UF-eren som regnes for etter, Ari Ellensgaard. Han släpper skottstøve, smekka til Ari Ellensgaard. Christian Johansen fer skilt gjennom, men jo så er han skjøter etter returen. Her kunne de øsne være halvt vant av mye, men Adesina Laval var øsne klarer her at sette ballen i nete, men Christian Johansen klarer altså at loftas nær etter. Kom rettelig godt lov i dysten nå enn å løte. 2 mål og øsne flere mål møveløyker. Her kommer Ari Ellensgaard altså til at sparska ut etter Sørmonte Kalse. Det var så et guldkors av Lute Ivastøy. Det er jo så også en frysparsk til KI. Det er 5 meter etter, eller inn i ekner i halve. Halt ut i høyre bordet her. Och fint, inte blodlat inlägg. Här är rösten stort i mot malen, men ballen för på. Jalkrum Elter var det som rönte sig här. Så kom Louis vid trummen här avskåra platsen någon. Har att Kajarner rönna att Kaja Asuna spelare. Och stövan här Fuklafyr är ju 3-8 till KI. Han spalte jo et kvarter i 17 halvlek, en halvår time etter å spille. Så kör vi det ännu en affär, Adesina Laval och Majova Ali i hotna tökon. Laval vid bulten. Så var det Kajarner som... Ja, först är att Love fick några kroda borster, men bulten ända så ut jag och backlinjen i sylinjene, och så är det inkast. Här 18-14 har vi att KF-fjäppare tar större hår på AP än KI. Det är sånt att det är Archon som upptäcker nekvar KI här i Fuklafyr. Här är Witching går framvis 8 emot AP. Här i Fuklafyr 3-8 till KI emot UF. Kristoffer Jakobsen till John Daniel. 2 klaxuskingar av KI nu. Bei John Daniel Gudjonsson och Kristoffer Jakobsen har sin uppväxt i Klaxvik. Kristoffer till Ara Ellensgaard. Santos kommer Sörmonte Kalse ner och färre rota ut till inkast. Så främmer UF syna första utskifting. Tar vi John Daniel Gudjonsson, nummer 5, som kommer ut. Och in i hans sted kommer nummer 6. Han heter Daniel Alertjene. En kviker allopsinnaver spelare som ofta hever Josh Fortré mot Nekvon Leon. John Daniel ut och in i hans sted alltså Daniel Alertjene. Nummer 6. Karl Lötjen och Nils Paul och i hotna töken om handan bulten här. Det enda vi har någon frusparse till KI. Christian Johansen vid frusparse här. Längt nian av UF-halvna. Bei Paul og Andy Olsen oppi etter som bulten. Det var Kajarner som fra stadion.
Han vill förlänga som bollen här för ut och ta vi så målspark till UF. Alex till Karlöchen. Det är alltså UF som rönnar bygga upp här. Alex efter in till Kristoffer Amine. Sent han mittelböjen och Sune Olsen. Tar det inte. Balsen förut men tar vi ett inkast till UF. Stan alltså 3-8 till att få klar 4 till KI som är 8 och emot UF. Paul Kletskar har skott i 8 mål till KI. Det var brottspark som man omsätter till mål i 4 halvlek och så är det Pauli Danielsen som har skottat 2 här i 17 halvlek. Ja, det skiner Laval skett en samma till mål till UF. Efter ett inkast efter UF som äger. Kunde det nästan lukt sådana vanktal Mikael Stövi här men inte troplar tycker jag Christian Johansson är nästan som gröven i här Askara plus någon äckliga frialet mellan fjäpparna Abaon så Jon så det KI som renner. Ja, fixt spalten om här. Här är neck för de boja. Hjalkrum Eltor. Nej. Så Stein som mot Karlsö. Att det skiner Laval rönnar släpper mittlen här, det gör han så inte. Majova Ali och Isak Simonsen pressan och så är det Christian Johansson som så tar emot in i malen. Har spalt 22 minuter i 17 halvlek, alltså 17 halvlek är nästan halvrunden i Fokla 4. Ståan är alltså 3-8 till KI emot UF. Laval spelar Daniel och jag vinstre suje. Kristoffer och det synd till Antti. Isak i brasar Ösne Hjalkrum Eltor spelar Frater Daniel Pauli här. Oj, han måste ja, Majova Ali sent bollen emot i ek normal men här var så bruksla för frispark Argen. Så att ni håller alltså halvrunden är för klar för Rönstavan framvis 3-8 till KI emot UF. Och jag färnar färra stadion är Ellen Skart efter till Alex dos Santos.
En affär inkast. Det har varit rättliga nekva tajmon i det. Berlin har haft illt helt bulten av allt. Alex dos Santos vi inkastet för UF efter till Clayton. Så inne mot mig här tycker Ari Ellingsgård i möte. Kajar nu rönna så på Jopinvägen, Jalkrum, Sonny Olsen. Isak. Så helt att det var i parsten. Luften för oss inte ballon i här och låter inte ta helt vittla allops sina fotbollsspel jag så kör lötna nu ska det kanske vara Chakoi sända där på klättskaras där. Elias kommer väl ut ur UF Malnon. Elias Rasmussen. Och jag går till Mavericks Mary Wichinga och jag går i UF Malnon i där. Ja, fixt spel här för Ari Ellingsgård. Han färsar ett inkast på sjur här som arbetar någon. Karl Lötjen i Brausar mot Kalsa. Så det Majova Ali som är färdig att han vill fram. En vanlig sändning som för point av UF-fötter. Karl Lötjen, så till Alex, Clayton, Karl efter Alex. Tackar Daniel Latch nu på i Ösne. Här Ösne står mot Karlsö som förskärmar bollen ut till ett inkast till KI. Inkast till KI här i högre suje. Sänd han fram till Paul Kletskar. Men här Ösne UF-farar 4. Så kör Elias. Så ända bollen attra UF-foten här. Ari Ellingsgård, mitt 4, utsyna till Alex. Kan spela långt ut till Daniel. Det gör nice nu. Kommer Sörmund Karlsö väl ut. Ja, men Daniel Lertsen lite fixer som han är. Han röjner att fixa sig i mitten här, men Sörmund är så ett frusparsk. Så jobbar när vi inte har Daniel kom in att han är en sån kviker lökare som Sörmund Karlsö. Det är nog så tillvitt allt. Man säger att han kommer point och igen på ena vägen. Han för inte i rennet eller vid någon här runt som flest att omgånga till. Här är Daniel Lertsen som skjutspelare. Men fruspark till KI, Christian Johansson. Allt fram till Paul Kletskar, Nils Paule, tvåfaldigt målskytte. Släpper inte fram vid Clayton, Steinvirda UF, Ari Ellingsgård. Men Laval stämmer, Laval är rängstator, så tar vi oss ner fruspark. Han var spalt och kött 28 minuter av 17 halvlek här. Står han framme i 3-8 till KI i möte UF här i Fokla 4. Här vi ger KI alltså en sucht för att leva i FM-vånarna, men så länge som Witchingor är 8 och ger sina skilt och Archon så är det alltså så är det Witchingor som är färdiga där. Ja.
Vi är väl skärma här till Sörmonde, ballen ut till Malsparsk till KI. Ja, det är en sån bojestøva som KI vi alltså falskna så ut lavera och det är sånt glad för att KI är 8 här men det släpps det undan att det fyller väl vik första gånger ut i Archon och liksom boja efter två urslit någon till det är ju det som ger out kvar staple för att ända med det. Så det är en utskiftning som ska föra fram här. KI skifter ut. Utkommer nummer 6, Sonny Olsen. Och in i hans sted kommer en unge klaxoskinker, nummer 2, David Langgaard. David Langgaard som har brukt i varje parten av KI-linjen för i år. Så får det så tjocka hos om tar lägga sig långt efter nu och KI. Det kan huxas nu där framför tror jag. Alltså Sonny Olsen ut och David Langgaard in till KI. UF vill ösna göra en utskiftning. Och här är Johan Pedersen som är klar att komma in. Ösna en ung spelare i allt igen. Johan Pedersen som alltså ska in för Karl Lötjen som det ser ut. Lische bara na UF-linjen så tar jag klockan och löter till att Lische bara bandet här skulle sändas vidare till Clayton Suarez. Karl Lötjen ut, nummer 6 och in i hans nästa nummer 20 Johan Pedersen. Och in kommer nummer 20, Johan Pedersen. Ein och 30 minuter farner är i Fugla 4. Står han alltså 3-1 till KI och bara att lite kvarter efter att spela av vanligare liketoy. Här är det UF som röner att pitcha upp. Santos i vänstra borden. Spelar en point för KI-fötter. David Langgaard så sänder där Paul Kletskar sted omvis Jans Bjärstaløy. Jans Røsne vi och någon i vänstra bordet. Sen han i rummet till Jans Bjärstaløy. Han stod han mot net någon point fram vi. Annars har vi väl spalt KI all upp här. Väl sammanspalt mellan Johannes och Paul. Men Jans alltså akkurat inte någon neighbor vi hade någon här. Ja, så efter fruspark. Efter ett fruspark kan jag för Jonas Flint som blir fälter. Efter Alex dos Santos som främmer frusparken. Tretton minuter efter av vanligare liketoy i Fugla 4 står han framvis 3-8 till KI emot UF.
alltså 3-1 till KU i Foklafyra emot UF, en 12 minuter efter spela av vanligare lögtøy, men det alltså samma till samma tal som just galdande i Archon här Witchingor 8-3 emot AP och så tar Lucas då någon färjamästare höjde till Witching. Men det skulle gå bra lite nervöst. KU spelar sina mittelnatt i varje passion här. Majova Ali efter till Christian Johansson. Paul Kletskar här för att ta Maralda bollen i stället för UF. Sända där Laval alltså här Ösne Flint klarar efter honom. Kommer en längsändning ut första rum, men här är Charlotte Nägar att ta emot så tar vi ett inkast till KU. KU här Jalkrum Elter i Baltnon. Inom Adomini här till Jans Bjärsaloy. Nils Paule, tvåfald om allskjuten ösna vi här, så mot Kalsa. Så som inlägger väl en 4 Paul Kletskar här. Paul Kletskar som ju är vi i strunen om att bli toppskytt i F-döltene. Men att han manglar 8 mål för att komma på jämnt vid Clement Olsen till NSOI. Man ser heller inte några mål så spänlös i luften. Akkurat nu här i Foklafyra stående, alltså 3-1 till KU mot UF. Är en 90 minuter efter av vanligare lögtøy. Så i affär är Ellen Skort tvårs rum. Där Paule. Kristoffer Jakobsen av mine. Vi får ordentligt all ferien ur spelen och nu har jag här lötna här till er som är 8 minuter efter vanliga lögtøy i Foklafyra. Så han framvis 3-1 till KU mot UF. Line skiftas med här bollen, men till er är ordentligt att han hållt stora spel som vi har fram här i Disney där. Alltid vi kunde alltföra samt om. Laval att till Clayton. Så då Daniel Eriksen så får vi då när vi ner renneduellen som vi då snackar om, men släpper ju ordla fram vi Majova här kommer Ösne Christian Johansson ut och KU i Malmö och väger 4. Tor Justesen finner Nils Paula Danielsen att till Sörmont. Och en fullsändning här som ändrar av UF-foton, Kristoffer Jakobsen. Tack för han finner. Han ändrar till KR någon i sten 4. Så är det Paul Kletskar som går förra stan ner i rennekapping vid Clayton Soares. Nils Paula Danielsen och en sån förkulla tämjning här, men han får så ett hotnarsparsk Johan Petersen
Vi har dømt å køre bulten ut, så har han sparsk til KI i høyre bordet. For å være Jans Bjærsdaløy som får ut å ta etter her hotna sparske. Seks minutter etter av vanligere løyktøy her i Fuglafire, så han altså framvist 3-8 til KI i møte UF. Hotna sparsk, som vel inn 4 med Jova Alli, men her er Øysen Clayton, og så vil Rota Borster. Ja, fikst spalt her, Jans Bjærsdal i halen til Isak, men kommer Øysen Kristoffer Jakobsen, og så får bulten ut. Tar vi rett hotna sparsk at tredje til KI. Efter hotna sparsk til KI i høyre side, og ta og det var ganske et innkast, men så er det skøft. Alltså ett KI fruspark som kommer her, vel en 4, Bei Flint og Paul Kletskar, og Isak Simonsen stod der med malen, men her er det også dømt fruspark til Kleitan Soares, som vi kort som kalt inn i Prostøynon, så her er det fruspark til UF. Ja. Fyra og en halv minutter etter av vanligere løyktøy her i Fuglafire. Støvan er her som er Archon, 3-8 til utelige. Altså KI som er 8 her i møte UF. Enda et innkast her i Vinstesøy i Kjaffolfyringen. Santos inn til Are Ellingsgaard. Så sort mittelenting, mittelene elvering og et skåt, jeg vet ikke hva det er, men det ender utenfor for inn i Christian Johansen. Kristoffer, og det bor til Andy Olsen. I høyre side. Hever Laval visser, men han slipper kjørlig av i bulten. Kommer der at henke og hver nøren bare han og Taur Justsen. Tar vi frusparsk til KI. Taur Justsen, altså færre frusparsk. 30 minutter etter av vanlige løyktøyene i Fuglafire står han framvist 3-8 til KI i møte UF. Så var det en utskifting som skal fære fram her. Det er UF-lige som skifter ut. Utkommer Ari Ellingsgaard, nummer 2. Og nå tar man Essund og spiller noen av UF-lige noen. Og inn i hans her sted kommer nummer 28, Hannes Eliassen. Ari Ellingsgaard og innfører nummer 28, Hannes Eliassen. Så er det 2 minutter etter å spille av vanlige løyktøyene. Hannes Eliassen akkurat kommet inn av vøtlen for Ari Ellingsgaard av UF-linjen, og til UF som har bølten. Laval, og til Daniel, Martin Sørmund i midtelen, Trondels Paule og Andy Olsen, og i hattene tøken om han har bølten, han får ut til innkast.
För annarskast senaste minuter av vanliga lögtøyene här i Fuglafyren. Står han framvis 3-1 till KI mot UIF. Och det är Klaxskingar som har bollen nu ösna. Jalkrum Eltor. Inom mina till Paula. Så ut till Sörmont. I sendingen mot Janus inte no beinrätchen. Ändrar UIF-foten i stein 4. Kristoffer. Och till höger så är till Daniel Paula Höjgard. Så pratar vi att det är Liot och Archon och att Witchingur vi sikrar av AP, alltså ösni hur tjocka sig färja måste höjt. Så nu är det faktiskt bara en spurningur om när domaren vill att flytta av så att det kan stäffastas att KI ändrar nummer 2 till att Witchingur är alltså färja måste i är. Har vunnit 3-8 mot AP och Archon. Och här i Fuglafyren är ösni 3-8 till KI mot UIF och vanliga lögtöjen hon är färdig nu. Inkast till UIF här. Ja, nu kommer att Louis i Vials fjölten här. Till annars inte var så öliga när kvar hårs till Torra i det. Men nu narskas det sen alltså är ända någon. Det är ju i övertøyene. För KI till så ska säga att Hotman sparska trätt. Hotman sparska i högre sida, Jans Bjärsjaloi. Kommer högt och väl en för Elias Rasmussen för skiltebalt någon. Här är det på sig att så det Jannes Paule. Anke Hatsik i hästen omfärre tar Justesen smäcka till. För nog akkurat vid synen av Malmö. Ja, så var det lukar väl Sunchi här och jag askar plats någon 4K och nu tar jag av att så just är silverkronan. Det är röjs nu i övertøyene som domaren har lagt att säga till Fuglafyren. Jag vill inte säga hur snäck är lagt att säga men till för att vara kvar löte så var det nog bruksla av här i Fuglafyren. Och det är såna Archon som vi tar skilt. Han är ösne lever. Och Jans Bjärsjaloi. Sentrat inläggen 4 här vid det inte till Paul Kletskar. Kanske Jalkrum Eltor för Josh också genom bulten. Här mot Sucha. Och Isak Simonsen visar så flatt inläggen 4. Det var inte så vant mycket först i Atlöve. Så David Langard. Ja, så ragar han så mot Kalsö. Ska tillvilten som räver i hassen för någon. Så för domaren att flyttar han av och ser att Dissen är lever. Dissen är Fuglafyren alltså lever. Han ändrar 3-8 till KI mot UIF. Så att vi siktar någon till Witchingur Archon är alltså ösen stäffest att Witchingur är färjamästare 2016 och KI alltså silvervinnare. Vi får att stäcka här av strömmingsnämn för att ha flera samröver vi i utvarsp någon som för att hålla fram och göra goda löte att rätt.